Jag tänkte ta upp först och främst den svenska situationen där vi har en regeringspolitik som och oppositionspolitik som helt och hållet satsar på fel hästar. Det är ju fortfarande total satsning på att det här finanssystemet ska klara sig, att EU och alla bankerna och alla länderna i södra Europa ska kunna betala sina utlandsskulder trots att det är hundratals miljarder som de här bankerna och länderna behöver för att man ska kunna ta nya lån för att ersätta gamla lån. Det finns helt enkelt inte en möjlighet att hålla igång den här pyramiden länge till. Och den här regeringen satsar på att man ska då genomföra den här typ av spekulationspolitik där man fortsätter med den här sedeltryckningen. Så vi är på väg rakt in i en fullständig kollaps som kan komma egentligen vilken dag som helst under den här månaden. Vi har också en regering som fortfarande också tror att världen är som det brukar vara, att man ska, att den som sitter i USA, det är honom som man ska stödja. Det syns bland annat på den svenska Afghanistan-politiken där Sverige helt har bundit upp sig till Obama och mot alla andra länder som faktiskt nu börjar dra sig ur Afghanistan, så ska man fortfarande vara kvar. Man har i en stor debattartikel i Dagens Nyheter pekat på att man från regeringens sida hur man ska verkligen satsa på den här Afghanistan-politiken nästan värre än hela NATO. Man ska ta ledningen för Afghanistan-operationen, säger den här arbetsgruppen som presenterade regeringens och alliansens politik. Så att, och ingenstans så nämner de narkotikan som är hela huvudsaken med hela kriget och vad som pågår i Afghanistan. Det går inte att bekämpa terrorismen eller få stopp på destabiliseringarna som kommer ut ur Afghanistan om man inte tar itu med narkotikahandeln och den enorma opiumodling som sker i Afghanistan. Men allt det här det lämnar man åt sidan. Trots att Sverige sitter på en av de viktigaste exportvägarna ut ur Afghanistan. Det är just det bevakningsområdet som Sverige sköter. Den transportvägen som går upp mot både Uzbekistan, Turkmenistan och Tadzjikistan. Där har svenskarna övervakningskontrollen, men det är inte narkotikan som man tar itu med, utan det är helt enkelt att man stödjer den här presidenten Obama som är på väg ut.